Ja, det varit en helt vanlig skadekomback kväll för Kalle Östman här i Leksandströjan. 3 poäng på det personliga kontot och 3 poängen på lagkontot. Kalle, vad säger du om segern här mot Rögle? Jätteskön seger såklart. Skönt att få en seger här på hemmaplan också. Vi har publiken med oss i ryggen, så det var kul. Och för egen del, det vart seriepremiär efter att suttit på läktaren 2 matcher här med skada. Hur var det att spela den här första SHL-matchen för säsongen? Nej, det var väldigt roligt såklart. Publiken var igång, så det var bara kul. Vad vart avgörande i matchen? Jag tycker vi liksom malar på och ändå har tålamod i spelet och litar på vårt spel. Så jag tycker det har varit avgörande idag. Den första perioden ni får spendera ganska mycket tid i egen zon, men det känns som att ni lyckas hålla dem utanför ganska bra. Håller du med om den bilden? Ja, absolut. Jag tycker vi har bra tålamod i spelet där och vi litar på vårt spel som sagt. Och de var i vår zon lite grann, men de var mycket utanför ändå. Så det tycker jag ändå vi gjorde en bra första period. Och 1-1 in till tredje perioden, där händer någonting. Vad? Nej, men jag tycker vi får lite vind i segern där och spela på instinkt och självförtroende, så då kan det se ut sådär. Vad tar man framförallt med sig från en sån här match, förutom 3 poäng på kontot? Nej, men att vi målar på. Jag tycker vi får långa anfall på dem och har en bra gameplan, så vi kände starka idag, så det var kul.